Hej, Jonathan Lind heter jag. Jag är läkare vid klinisk farmakologi på Karolinska Universitetssjukhuset. Och det jag kommer att prata om nu, som är uppdelat i tre separata filmer för att de inte ska bli alltför långa, det är läkemedelsvärdering och randomiserade kliniska prövningar. Och mer specifikt, det jag tänkte prata om är först begreppet klinisk prövning, vad det innebär och hur man definierar olika faser där. Jämförelsegrupp, varför man behöver sådana, hur man definierar dem. Studiedesign, olika designer för framförallt RCT-studier, randomiserade kontrollerade prövningar alltså. Randomisering, aspekter på det och hur det går till. Blindning, varför blindning är viktigt framförallt. Statistisk analys i den här typen av studier kommer jag inte att prata om särskilt mycket, men jag kommer att nämna något om det i alla fall. Sen en del om patientselektion, hur det kommer sig att vissa patienter hamnar och andra inte hamnar i studierna. Och jag kommer att prata om bortfall från kliniska studier, hur man gör när patienter inte fullföljer som det var tänkt. Jag kommer också att prata lite grann om utfallsmått, hur man mäter effekten i de här studierna och vad det har för konsekvenser. Och slutligen kommer jag att prata om hur resultaten från RCT och andra studier presenteras och vad det i sin tur får för konsekvenser för hur vi uppfattar effekten och utfallet. Men klinisk prövning först då. Klinisk prövning finns det en definition på. Det är att det rör sig om en undersökning på människa av en behandlingseffekter eller egenskaper. Jag kommer ju eftersom jag är farmakolog uppehålla mig rätt mycket vid farmakologiska behandlingar, men klinisk prövning kan lika gärna gälla till exempel en kirurgisk intervention eller en psykoterapi eller något liknande. Och när det heter klinisk prövning, så klinisk indikerar just att det är människor som är inblandade. Det behöver inte nödvändigtvis vara patienter, utan det kan vara friska frivilliga också. Men är det djurstudier eller studier på bakterier inom petriskål så är det prekliniska studier. Så kliniskt har med människor att göra. Och åtminstone inom läkemedelsvärlden så brukar man dela in sådana här kliniska prövningar i fyra faser som fiffigt nog då kallas för fas 1 till 4. Och i fas 1, det är ju inte någon knivskarp gräns mellan de här egentligen, men i fas 1 i alla fall så handlar det mycket om att kartlägga läkemedlets grundläggande kinetik, hur det omsätts i kroppen, att det är någorlunda säkert. Där ingår ju förstås sådana här first in human-studier där man för första gången exponerar en individ efter att ha gjort djurstudier och funnit att det nog inte är livsfarligt. De här studierna har ofta rätt få deltagare totalt sett, brukar det ofta vara mindre än kanske 100 individer inblandade, och det är normalt sett friska frivilliga, det kan vara studenter eller brandmän eller andra som har lätt att komma till dagtid. Och man brukar inte ha någon jämförelsebehandling här, utan man bara undersöker läkemedlet i sig. I fas 2, där ingår sådana här proof of concept-studier där man försöker visa att läkemedlet faktiskt har gynnsamma effekter på något sätt på det som man vill behandla. Så att man har patienter i de här studierna och de är ofta lite större. Däremot så behöver det inte alltid vara hårda utfallsmått eller kliniskt relevant utfallsmått, utan det kan röra sig om att man försöker påverka de system i kroppen som man hoppas ska i sin tur leda till att man får friskare patienter så att säga. Jämförelsegrupp har man vanligen här och oftast är det då placebo. Och vi återkommer till placebodefinitionen. Fas 3 sen, det är ofta stora studier, inte alltid, men inom till exempel hjärt-kärlområdet så kan det vara jättestora studier, ofta med tusentals patienter. Det är de som man gör före registreringen av läkemedlet och som ligger till grund för registreringen. Det gör i och för sig fas 1 och fas 2 också. Men de syftar till att visa att det verkligen har effekt på det sjukdomstillstånd man är ute efter och också att skatta storleken på den här effekten, inte bara visa att det fungerar utan också hur bra är det jämfört med då till exempel andra behandlingar. Så att ibland har man placebokontroller här, ibland har man en annan
effektiv behandling som jämförelsebehandling. Fas 4 sen, det är definitionsmässigt de studier som görs efter att läkemedlet kommit ut på marknaden och alltså förskrivs på vanligt sätt till patienter. Och man kan göra alla möjliga sorters studier i fas 4, men mycket handlar om säkerhetsuppföljningar. Därför att det kan vara svårt att hitta mer sällsynta biverkningar tidigt i de här tidiga faserna när man har ett begränsat antal patienter exponerade. Så att ofta gör man en organiserad säkerhetsuppföljning efter registreringen. Och i många fall så har man ingen kontrollgrupp här, eller att man har någon annan behandling som man jämför sig med. Och det kan ju ofta vara observationsstudier också. Jämförelsegrupp sen. Det handlar om att man behöver jämföra behandlingen med något. Och första man kan fråga sig är ju kanske varför man behöver en jämförelsegrupp när man gör såna här studier av läkemedelseffekter och säkerhet. Och ett skäl är den här så kallade placeboeffekten som är ganska omstridd vad den består i, antagligen många komponenter. Men det går i princip ut på att man tenderar att bli friskare bara av att vara med i studien. Och det kan ju handla om att man har gynnsamma effekter av den allmänna omvårdnaden, liksom en bättre uppföljning i studien, att man blir uppmärksammad, att man har förhoppningar på behandlingen som kanske kan ge gynnsamma effekter. Sen har man naturligtvis också naturalförloppet av sjukdomarna, så att varje förbättring man ser hos en patient efter att man satt in en behandling behöver ju inte ha att göra med behandlingen, utan många blir ju friskare av sig själva. Och det gäller att bena ut vad som beror på behandlingen. Man har också det som kallas för regression mot medelvärdet, som är ett statistiskt fenomen som jag kommer att visa på nästa bild. Och som i princip går ut på att folk tenderar att bli friskare om man följer upp dem om de var ovanligt sjuka till att börja med. Och oavsett varför man har det så brukar man kalla den här jämförelsegruppen för kontrollgrupp i studierna. Regression mot medelvärdet då. Det går som sagt ut på att om man samlar på sig folk som är avvikande på något sätt i något värde, så kan man vara ganska säker på att de ter sig mer normala i det här värdet om man mäter en gång till. Och förklaringen till det ska jag försöka ge här. Om vi tänker oss i det här exemplet att vi har en blodtryckssänkare vi vill testa, och för att göra det så behöver vi ha individer med högt blodtryck. Och då letar vi efter sådana som har ett högt blodtryck. Här definierar vi det lite enkelt som att man har över 140 mm kvicksilver systoliskt. Då är det ju så att en individ har ju inte bara ett blodtryck, utan det går ju lite upp och ner under dagen på grund av stressnivåer och vakenhetscykler och allmän variabilitet och vad man äter och vad man gör och sådär. Om man till exempel har den här individen så ligger den runt 130 i snitt kanske, men pendlar ibland högre, ibland lägre. Om man då ger sig på att screena den här personen för att se om den får med i studien, så skulle man screena att den här så ligger den ju inte över 140 och kommer därför inte att få med. Men om man råkar mäta den vid den här tidpunkten så kommer den att få med eftersom trycket är över 140. Och det innebär att den här individen kommer att bara komma med om man råkar mäta vid en tidpunkt när den ligger i övre delen av sin egen variation, så att säga. Om man då mäter om det här vid ett annat tillfälle, efter att man till exempel har satt in en behandling, kanske en verkningslös behandling, så är det klart, den kan ju råka ligga på en hög nivå igen, men det är sannolikt att den ligger någonstans nära medelvärdet av sin egen variation. Och i det läget så kommer det se ut som att det har blivit en förbättring. Man har sänkt blodtrycket. Och gör man det här på gruppnivå så kommer man att ansamla individer som ligger i övre delen av sin egen variabilitet och därför hamnar mer normalt vid andra mätningen. Hade man istället samlat på folk med lågt blodtryck så hade man uppmätt ett högre blodtryck när man mäter om det. Och om man då har gjort någonting däremellan, satt in en behandling, så ska vi ju inte lura oss att tro att det är på grund av den här behandlingen som trycket har förändrats. Utan det hade det gjort ändå. Och det gäller att skala bort den här effekten. Det här gäller ju inte bara i läkemedelsstudier när man tittar på blodtryck och sånt, utan det gäller ju i högsta grad vanlig provtagning inom den kliniska medicinen också. Så att om man till exempel får ett patologiskt provsvar i sin kemlab-lista med någon stjärna framför, så är det ju ett vanligt sätt att ta om provet för att se
vad som händer, och då är det inte sällan så att det blir normalt andra gången. Det betyder ju inte nödvändigtvis att patienten har tillfrisknat eller så, utan det är säkert till stor del på grund av att man har råkat få ett sånt här högt värde för den här individen. Och om man sen fortsätter att mäta gång på gång så skulle man väl då och då pricka in ett nytt skärmvärde. Men ofta så slutar man ju när man har hittat ett, när värdet har normaliserats. När man då ska fördela patienterna till de här grupperna, till kontrollgruppen och interventionsgruppen som man kan kalla det, så kan man ju i princip göra det på två sätt. Man kan göra observationsstudier eller randomiserade eller egentligen experimentella studier. Och observationsstudien, den skulle ju gå till så att man helt enkelt letar rätt på folk som har fått den ena behandlingen eller ingen behandling eller någon annan behandling som man vill jämföra med, och så tittar man hur det går för dem. Och den stora fördelen med det är ju att det är jättebilligt. Om man har tur så kanske man till och med slipper söka upp alla patienterna och fråga om man får göra det här, om man får tillstånd från etikkommittén. Och man kan få långa uppföljningstider. Om det här är behandlingar som har funnits i 20 år så kan man ju ha väldigt lång uppföljning och se hur det har gått för patienter som har fått den ena eller andra behandlingen. Det stora problemet med det här upplägget är att det troligen inte är en slump att patienterna har fått den ena eller den andra behandlingen. Det kan mycket väl vara så att man använder den ena på patienter med en högre risk på något sätt. Att grupperna skiljer sig åt i fråga om olika prognostiska faktorer. Och när man då hittar en skillnad i utfall för de två grupperna så behöver inte det betyda att det är behandlingarna som skiljer sig åt, utan det kan också till stor del vara helt enkelt prognostiska skillnader i de grupper man jämfört som man ser. Så att om man vill registrera ett nytt läkemedel och visa att det fungerar någon sjukdom, så är man i princip tvungen att göra randomiserade studier där man istället tar patienter och slumpar dem på ett eller annat sätt till den ena eller andra gruppen som man vill jämföra. Det här garanterar ju nästan att grupperna som man randomiserar till blir likartade, eller i alla fall är det förhoppningen att alla de här andra faktorerna som påverkar utfallet ska fördela sig någorlunda jämnt mellan grupperna, så att den enda riktiga skillnaden mellan grupperna är vilken behandling de har fått. Om man då hittar en skillnad i hur det går för dem, så kan man med ganska god säkerhet säga att det nog är behandlingen som har lett till den här skillnaden. För att det här ska fungera bra så ska ju helst både patienter och bedömare vara blindade, som det heter, för vilken behandling som givits. För att annars så finns det risk att man har olika mycket placeboeffekt, till exempel på grund av olika förväntningar på behandlingen. Om man till exempel har en placebogrupp och får veta att man har fått placebo, så kommer man inte att tro särskilt mycket på effekten i det här. Det här är en ganska förenklad bild av hur en randomiserad kontrollerad prövning fungerar. Det här är parallellgruppsdesignen som är den vanligaste, och det kommer till andra designer också. Det första man gör är att screena patienter eller möjliga deltagare, och då använder man inklusions- och exklusionskriterier för att hitta den typ av deltagare som man har bestämt sig för att man vill ha i studien. De man då identifierar, de kan man inkludera i studien, och i samband med det behövs informerat samtycke där patienterna har tagit emot tillräcklig information om eventuella risker med studien, vad den går ut på, att de har möjlighet att avbryta när de vill och så. I samband med det här så brukar man också samla in baseline-data, för att en stor fördel med randomiserade studier är ju att man har tillgång till patienterna och kan kolla upp precis hur de mår innan man börjar behandlingen. Om man däremot gör en observationsstudie med gamla journaldata så är det ju, patienterna kan ju redan vara döda, och i det fallet är det väldigt svårt att få veta exakt hur de mådde innan man började behandlingen. Därefter så randomiseras patienterna, någon slags slumpmässig fördelning mellan de behandlingar som man vill jämföra. Ofta är det två behandlingar, men det kan vara mer än så. Man har testbehandling, kallar vi det här, det är det vi vill undersöka, och sen har vi en kontrollbehandling som vi ska jämföra med. Man ger dem de här behandlingarna och följer upp dem och samlar in data, och när man är klar med det så analyserar man för att se om det finns en statistisk skillnad mellan de här grupperna ofta. Och allt från randomiseringen ända fram till analysen här bör ju egentligen då vara blindat, så att man inte påverkas av vetskapen om att man fått den ena eller andra behandlingen.
Sen ska man ju förstås ha en behandling i kontrollgruppen och historiskt så har man ofta givit det man kallar för placebo. Det är inte riktigt samma sak som placeboeffekten utan det är så att säga en fysisk entitet, någon slags behandling som man ger som är placebo. Och den är en behandling som på alla sätt liknar den riktiga behandlingen men som saknar den aktiva beståndsdelen. När det gäller läkemedel så är det den farmakologiskt aktiva substansen som man tror står för läkemedelseffekten. Problemet med det här är att vi har ju fått allt mer effektiva behandlingar, så för många sjukdomar när det kommer nya läkemedel så finns det redan effektiva och bra behandlingar. I det läget så skulle man ju, om man randomiserar hälften av patienterna till placebo, i praktiken beröva dem möjligheten att få en fungerande behandling. Det kan ju fungera om det är ett harmlöst tillstånd, om det är kortvarig behandling, men är det någonting allvarligt eller som är förenat med stort lidande om man inte får behandling så är det inte moraliskt eller etiskt försvarbart. Därför har det blivit allt mer ovanligt med placebokontroller och allt vanligare att man har en aktiv behandling i kontrollgruppen. Det vill säga att man jämför sin nya behandling med en redan etablerad behandling och då ska det egentligen, om det här ska göras rätt, vara den bästa tillgängliga behandlingen i optimal doserings- eller dosregim. Det kan ju låta rimligt, men det fuskas en del med det eller görs en del avsteg. Ett skäl till det är nog att det är lättare att visa överlägsen effekt om man tävlar mot en dålig jämförelsebehandling. Så man ser ibland att man har använt tveksamma preparat i kanske för låga doser som man jämför sig med, så att det nya framstår som bättre än vad det egentligen är. Och för en del andra grupper, till exempel antipsykotisk medicinering, så handlar det mycket om att tävla i att ha så få biverkningar som möjligt och där kan man då istället se att man ibland har givit väldigt höga doser i jämförelsegrupperna så att man kanske får mer biverkningar än vad som var nödvändigt. Och då framstår ju den nya behandlingen som biverkningsfri i jämförelse. Sen är det viktigt att tänka på här att hela upplägget med kontrollerade studier och en placeboarm, om man har en sån, är att mäta den farmakologiska effekten. Den effekt som har att göra med den farmakologiskt aktiva substansen. Men den effekt som patienten faktiskt får och har glädje av, det är ju mer än den farmakologiska effekten. Det är ju så att säga en totaleffekt som omfattar både den och eventuell placeboeffekt. Och när man behandlar patienter på riktigt så vill man ju maximera totaleffekten. Så att man har alltså anledning att vilja få så mycket placeboeffekt också som möjligt. Men hela studiedesignen går ut på att skära bort den här, så man mäter den sällan ens. För att det skulle ju innebära i så fall att man har en grupp som inte får någon behandling, en som får placebo och en som får den aktiva behandlingen. Det förekommer, men inte särskilt ofta. Och det finns säkert sätt att påverka placebodelen här genom man vet att färg på tabletter kan spela roll om man ger någonting parenteralt eller per oss gör skillnad för placeboeffekten. Men det är sällan att man försöker optimera den delen utan det handlar mer om att visa att man har en farmakologisk effekt av en viss storlek. Så det är lite av en blind fläck i de här studierna. Så tänkte jag visa ett exempel på där man inte har gjort riktigt som man skulle. Den så kallade COMET-studien som var en jämförelse av två betablockare, Carvedilol som då var en ny betablockare och Metoprolol som var etablerad. Man ville jämföra dem vid användning mot hjärtsvikt eller mot död vid hjärtsvikt. Då visste man när den här studien gjordes att Metoprolol, eller man visat i studier att den minskar mortaliteten vid hjärtsvikt av vissa typer och grader. Och i de studier där man visade det så hade man givit det påberedningen Seloken SOC i en måldos på 200 mg per dag. Och nu vill man då jämföra Carvedilol med Metoprolol för att se om Carvedilol också kunde fungera. Om man ger Seloken SOC 200 mg gånger en så får man väldigt jämna koncentrationer i plasman på det här viset över dygnet. Det här är simulerade data men det ser ut ungefär så här. Det innebär ju också att man har en fungerande betablockad över hela dygnet. Men man jämför inte med den beredningen utan istället gav man i studien som kontrollgrupp, i kontrollgruppen, Seloken som instant release, alltså sådana här snabblösliga tabletter
som stiger upp till en topp tidigt, ungefär lika högt som efter Sevukensock, men sen sjunker det undan så man har väldigt låga nivåer före nästa dos. Och det innebär ju att man över stora delar av dygnet inte har någon fungerande betablockad antagligen, och man har framförallt ingen aning om hur effektivt det här är vid hjärtsvikt, för det är inte undersökt. Och det här påtalades av några läkare redan när studien planlades, och de klagade hos studieledningen och ville ha det här ändrat, men de fick inget gehör för det, så de skrev till Lancet sen efter att det hela var klart och helt enkelt beklagade sig. Men trots att man inte gjorde någonting åt det här utan körde studien på det sättet, så ligger den studien till grund för registreringen av karvedilol på hjärtsviktsindikation. Så det accepterades av läkemedelsregulatoriska myndigheter, som inte alltid har så jättehög krav uppenbarligen, eller hade i alla fall, för att ett läkemedel ska kunna registreras. Så återvänder vi till studiedesignen här, och det finns ju många sätt att designa randomiserade kontrollerade prövningar, men jag tänkte ta upp tre av dem. Och parallellgruppsdesignen har jag ju redan visat, jag kommer att visa en till bild på den. Så har vi två andra, crossover och grupprandomisering, som inte alls är lika vanliga men fortfarande hyfsat välanvända och fiffiga när de passar. Parallellgruppsdesignen, som jag redan visat men en lite annorlunda bild på här, den går ut på att man samlar på sig patienterna först som man tänkte randomisera. Sen randomiserar man dem till den ena eller andra behandlingen. Man mäter baseline värdena på dem för att veta hur de mådde innan. Och en stor fördel med det är ju att man har möjlighet att titta på förändringen inom varje individ. Det är ju en möjlighet man har när man gör prospektiva randomiserade studier. Så man behöver inte bara titta på hur hela gruppen mår när man är klar, utan man kan titta hos varje individ, hur har den förbättrats eller försämrats i sin sjukdom. Sen ger man behandlingen då i respektive grupp, och så följer man upp dem efter eller under behandlingen och tittar vad som har hänt, om det skiljer sig åt mellan grupperna. Crossover-designen, den är en ganska smart design när den går att använda, vilket man inte alltid gör. Man brukar säga i crossover-studier att varje patient är sin egen kontroll. Och hemligheten här är att varje patient får båda de behandlingar, eller alla de behandlingar som man vill jämföra. Och det gör att man försöker ju i en vanlig parallellgruppsdesign att få så likartade grupper som möjligt, men i en crossover-studie så har man ju helt likartade grupper, för det är nämligen samma individer som är i båda behandlingsgrupperna, eftersom de har provat båda behandlingarna. Så att man ger alltså en behandling först och mäter hur det går, och sen ger man den andra behandlingen och mäter hur det går med den behandlingen. Då behöver man också en så kallad washout-period emellan för att all effekt från den första behandlingsomgången ska försvinna, så att man inte får en inblandning av effekt från den första behandlingen när man börjar mäta den andra behandlingen. Även i crossover-studier så brukar man randomisera, men det man randomiserar här är ju inte vilken behandling man ska få, utan i vilken ordning man får behandlingarna. Så att hälften till exempel av patienterna får behandling A först och behandling B sen, och den andra hälften får behandling B först och behandling A sen. Och en poäng med det är ju att man inte då kan räkna ut vilken behandling man har fått. Om alla börjar med behandling A så vet man ju det. Och en annan poäng är att om man misslyckas med den här washouten, så att man ändå har så kallade carry-over-effekter, att man har lite behandlingseffekt kvar från behandling B när man kommer till behandling A i det här fallet, så kommer man i alla fall att ha provat att köra åt båda håll här, så att det läckaget drabbar båda grupperna lika mycket. En sån här crossover-design går ju inte alltid att köra. Om man till exempel har en botande behandling är det ju inte någon användbar design. Om man behandlar en infektion och så patienten botad och inte har en infektion längre, då finns det ju ingenting kvar att behandla till den andra behandlingsomgången. Det är också en fördel om man har någorlunda stabila symptom. Det är inte absolut nödvändigt, men det blir mycket kraftfullare design om man har någorlunda jämna plågor över tiden, så att man kan gå in med en behandling och påverka dem, och sen så återgår man till samma nivå som innan när man slutar, och så ger man en ny behandling och tittar vad som händer där. Grupprandomiseringen då, den blir man tvungen att ta till när man tittar på en intervention som inte är på individnivå utan mer på gruppnivå. Om man till exempel vill testa någon ny sorts teamsamarbete på vårdcentraler,
så kan det vara svårt att utsätta bara vissa patienter på vårdcentralen för det här, utan det är kanske någonting man genomför i hela personalgruppen. Och då randomiserar man istället vårdcentraler till att göra eller inte göra det här. Och när man sen följer upp utfallet så kan man inte behandla patienterna som att de bara vore enskilda individer som fått eller inte fått den här interventionen, utan man måste ta hänsyn till så kallade klustereffekter, att de patienter som går på en viss vårdcentral kan ha likheter, att de kan dela egenskaper med varandra på grund av att de bor i det upptagningsområdet och liknande, som de inte delar med andra. Så att man kan få beroenden där som man behöver ta hänsyn till i analysen. Och jag ska inte gå in på hur det går till, men konsekvenserna blir att man får lite sämre statistisk styrka om man kan behöva lite fler patienter än man hade behövt om man hade kunnat randomisera varje enskild individ till den ena eller andra behandlingen. Sen när man randomiserar, då kan man också göra på lite olika sätt. Man kan tänka sig den enklaste varianten att singla slant till exempel för varje individ om den ska hamna i ena eller andra gruppen. Problemet med det, eller ett problem, är att det kan ge olikstora grupper. Särskilt om man gör en ganska liten studie så är det lätt hänt att man får olikstora grupper, och ofta vill man ha lika stora grupper för att det ger den bästa statistiska styrkan. Men om man har en studie med bara 10 personer i varje grupp till exempel, var på planen 20 personer som ska randomiseras, då kan det ju lätt hända att man får 15 i ena gruppen och 5 i andra, och det vill man inte råka ut för, utan man vill ha 10 i varje. Då kan man göra någon form av urnrandomisering är en möjlighet. Där man då, om man har 20 personer att randomisera, så kan man lägga 20 svarta och vita, 10 svarta, 10 vita kulor i en urna, kan man tänka sig. Och sen för den första patienten så drar man en kula som visar vilken grupp den går till, och sen för patient nummer 2 drar man en ny kula och så vidare. Och när man då har inkluderat 20 patienter så är man helt säker på att 10 har gått till den ena gruppen och 10 till den andra. Ett annat sätt att få en jämn gruppstorlek är blockrandomisering. Då randomiserar man inte enskilda patienter, utan man analyserar block. I det här exemplet så har man block om 4 individer. Och då definierar man de olika sätt som 4 individer kan kombineras så att 2 av dem går till grupp A och 2 till grupp B i det här fallet. Så vi har AABB och vi har BABA och så vidare. Sen när man har fått in 4 patienter som ska randomiseras, då drar man slumpmässigt ett block. Och här fick vi ABAB, det betyder att första patienten går till A, andra går till B, tredje går till A och fjärde går till B. Och sen när det kommer 4 nya patienter så drar man ett nytt block och placerar ut patienterna i enlighet med det. Det innebär ju att man i princip har likstora grupper hela tiden, så länge det är multiplar av 4 som har kommit. Problem, eller potentiellt problem med blockrandomiseringen är att om man känner till blockstorleken och på något vis lyckas luska ut vad de första 2 har fått, att man tycker det var verkar väldigt effektivt här, då kan man ju kanske misstänka att det kommer att bli mindre effektivt för de andra 2 eftersom de då möjligen får en placebo. Men det finns sätt att komma runt det också. Ibland har man blockrandomisering där man även slumpar blockstorleken så att den varierar över tid, så att det inte ska gå att hålla ordning på blocken. Jag nämnde ju att ett viktigt syfte med randomiseringen är att se till att olika patientfaktorer som påverkar utfallet blir jämnt fördelat mellan grupperna. Men man har inga garantier för att det blir så. Det bara sannolikt, och gör man små studier så kan det hända ändå att man får en betydande snedfördelning mellan grupperna. Då kan man ta till någonting som kallas för stratifierad randomisering. Om man har till exempel en grupp patienter där det finns utpräglade högriskpatienter med dålig prognos och en annan subgrupp med mycket bättre prognos, så kanske man vill ha de här jämnt fördelade mellan grupperna, för att om alla högriskpatienter hamnar i den ena gruppen och alla lågrisker i den andra, så kommer man ju säkert att hitta stora skillnader, och det är svårt att veta om det har att göra med prognosen eller behandlingen. Och i en stratifierad randomisering så fördelar man dem då i lågriskindivider och högriskindivider för sig, och sen så inom varje sån grupp så kör man en randomisering till de 2 behandlingarna. Och sen använder man till exempel blockrandomisering för att se till att man får lika många individer till vardera gruppen. Så att när man är klar med alltihopa så har man ju då fördelat så att man har
en jämn fördelning av högriskpatienter och lågriskpatienter i båda grupperna. Det här fungerar ju bra om man har någon enstaka faktor som man vill fördela på eller några få. Men om man har många faktorer som spelar in så får man väldigt många sammansatta grupper som det ska fördelas från. Och det blir både krångligt och kanske omöjligt att randomisera från så små grupper. Så då får man ta till andra metoder. Och en sån är det som kallas för minimization eller minimering. Det man försöker minimera här är egentligen det man kallar för covariate imbalance, alltså en obalans av patientfaktorer som påverkar utfallet. Och den första patienten då, den randomiseras helt slumpmässigt. Men alla patienter därefter, de får istället för att ha en 50-procentig sannolikhet att gå till andra gruppen så får de sin sannolikhet modifierad baserat på om de liknar eller inte liknar patienten i de två grupperna. Det är alltså så att om man har en patient som ska randomiseras och som är väldigt lik individerna i den ena gruppen men mindre lik individerna i den andra gruppen, då kommer sannolikheten att man hamnar i den andra gruppen att öka till lite mer än 50% och den andra att minska. Och sen så slumpar man då, men man liksom skjuvar in dem i den grupp där de är minst lika de som redan är där. Sen måste man ju få tag på slumptalen till det här, eller den slumpmässiga i fördelningen. Och man kan börja med sånt som inte accepteras om man ska kalla studien för randomisering. Och det är till exempel att gå på vilken födelsedag individerna har, om man är född i jämnt datum eller ett udda datum eller så. Inklusionsdag, patienter på måndagar går till ena gruppen och de som kommer på tisdagar får gå till andra gruppen. Eller tillgängligheten, om den här enda kirurgen som kan göra det vi tänkt undersöka är på jobbet så får man gå till den gruppen och annars så får man gå till kontrollgruppen. Det är då inte okej. Det är inte alltid att det behöver förstöra resultaten, men det är inte randomiserat. Acceptabla metoder är ju till exempel att singla slant eller kasta tärning eller dra lotter ur någon hatt eller blanda kuvert där man har stoppat ner kort som visar vad patienten ska hamna i för grupp. Det är ju lite old school förstås, men det är i princip randomisering. Man kan använda slumptalstabeller, det görs väl inte särskilt mycket, men det har en gång i tiden revolutionerat forskningen och möjligheten till randomisering. Det här är då en sån bok som har varit väldigt betydelsefull, som kom 1955. Och den innehåller just 1 miljon såna här tal som man kan använda. De har skapats genom att de körde någon slags roulettehjul kopplat till en sensor som registrerade utfallet, och det gjorde man 1 miljon gånger. Men nu för tiden är det väl oftast någon form av slumptalsgenerator i en dator som slumpar patienten till det ena eller andra. Och om man ska vara sträng så kan man säga att slumptal i en dator är egentligen inte slump, utan det är oftast någon form av algoritm som räknar ut en talföljd baserat på ett frövärde som kan vara systemklockan i datorn. Men det blir väldigt likt slumptal och det är väldigt svårförutsägbart, så att det duger. Sen är det tyvärr så att det ofta fuskas mer eller mindre medvetet med randomiseringen. Och det är väl inte för att man vill fuska eller förstöra studierna, men det har väl att göra med att många som inkluderar patienter kanske är mer engagerade i hur det går för patienterna än att studien blir helt korrekt. Så det kan hända att man försöker få en patient som man tycker är i särskilt stort behov av en viss behandling snarare än placebo till exempel. Att man försöker se till att den hamnar i den gruppen. Och man har sett att i studier där allokeringen, det vill säga hur patienten, vilken grupp den hamnar i, där det är lätt att förutsäga, de visar mycket större effekter än studier där man har på ett bra sätt lyckats dölja vilken grupp patienten kommer att hamna i eller göra det svårförutsägbart. Och ett sätt att komma runt det här som ofta används är central randomisering, där man då inkluderar patienten, tar alla baseline-data och gör all det här registreringsarbetet. Sen kontaktar något centralt center via telefon eller via något internetbaserat och då får en allokering därifrån. Från ett system eller från individer som inte har några
personliga intressen i hur det går för just den patienten, utan snarare vill att det här ska bli korrekt.